Välkomna till avsnitt 3 där vi står idag framför en karta. Ja, precis. Och nu ska vi alltså ha premiär för det vi kallar för Hockey Values. Och då i det här avsnittet så har vi valt att ta 4 platser var. Och för den som inte minns vad vi sa allra första avsnittet där vi tog upp det lite grann är att Hockey Values kan vara en plats vi har varit på. En plats vi skulle vilja åka till. En plats som vi senare kanske kommer besöka. För det är så att vi har haft ett reportage om Tillberg Trappers. Och det kan också bli så längre fram, beroende på hur situationen ser ut i världen, att vi förhoppningsvis får vi väl säga kommer kunna resa till olika platser. Och då kommer den här kartan bakom oss fyllas med ytterligare platser som vi gemensamt har besökt. Och det kan vara såväl en liten plats som en stor plats. Precis som femman och så mycket annat i vårt program så är det helt fritt. 4 stadios idag. Och du kan ju börja. Nummer 1 då har jag ju då självklart Löfbergs lilla arena i Karlstad. Jag gillar den av naturliga grunder. Jag är uppväxt där och har varit på många matcher. Ganska brant på andra. Jag har själv suttit där när jag har varit på hockey. Och det är som du säger, det är väldigt brant. Men visst, det är en trevlig kaffeburk. Så att din första. Det är min första. Ja, precis. Vad har du då, David? Jag har en stadio som i hockeysammanhang är oerhört klassisk. Och där finns det faktiskt en Färjestadspelare som har som sin hemmarena nu. Och det är Ice Stadion Davos. Och Davos, som ni alla vet, ligger ju alltså i Schweiz. Och Schweiz ligger och gränsar mot Frankrike här, CH. Så just exakt var Davos ligger på den här lilla klutten, det kan jag faktiskt inte urskilja. Men Ice Stadion Davos. Och om ni undrade vilken spelare som var svensk som har härhörande till Färjestad, så är det ju Nygren. Magnus Nygren. Magnus Nygren. Just det. Ja. Han spelade. Så Ice Stadion Davos, väldigt mycket kultur och väldigt klassiskt med sina naturfärgade bjälkar och oerhörda supporterkultur som hela det landet har. Många svenska lag har ju enorm uppslutning kring sina fans, men Davos framförallt med sina gula och blåa tröjor. Och de har ju också Sprengler Cup som är en liten kupp som de brukar arrangera. Om det är 2 grupper och så brukar det vara ett representativt lag från Kanada med europeiska proffs. Rätt så trivsamt att titta på. Då kan jag gå in på min nummer 2 då. Där har vi ju en annan liten anknytning, Madison Square Garden i New York. Där spelar ju Henke Lundqvist, för han spelade i alla fall i New York Rangers där. Han är ju en ikon för mig, så att jag vill gärna kolla på hur det ser ut där han spelar. Och arenan. Härligt. Mm. Ja, och om du hade din första arena i Sverige och jag var i utlandet, så gör jag omvänt och beger mig tillbaks hem till Sverige. Och då så åker jag till den platsen, apropå saker som ligger varmt om hjärtat, till den arenan som ligger mig varmast om hjärtat. Och då pratar jag naturligtvis om Scandinavium. Ett obeskrivet tryck i den arenan. Mycket känslor personligt för mig. Jag älskar att vara där. Jag älskar att liksom känna in allt som liksom anknyts och förknippas kring hockey med den arenan. Jag tycker den är en fantastisk plats att vara på, helt enkelt. Och dels som vi var inne på, att det är ett bra tryck, ett bra liksom uppslutning kring matcherna. Parentes, för nu när det är pandemi så är det ju svårt
med riktlinjer och så vidare. Men annars så är det ju mycket folk som tar sig till matcherna, och det är ju verkligen sitt. Gillar man hockey så, och vill åka någonstans och uppleva en god stämning, så behöver det inte alltid kännetecknas med storlek, men det blir en oerhörd känsla när det blir så många. 12 044. Bra, så det var din nummer två. Ja. Det är lite lustigt, för min nummer tre, vet du vad det är för någon? Det är ju Skandinavien. Och din motivering till... Min motivering är att jag har aldrig varit där, men jag har en känsla av att Frölunda är ju väldigt svårslagna på hemmaplan. Man är sugen på att komma dit och känna på den känslan. Roligt. Och hade vi något som fann något sorts samband i att vi hade valt samma arena, så blir det rätt lustigt med min trea. Okay. Apropå din tvåa. Aha. Du valde Madison Square Garden, och hemmaarena har ju de haft New York Rangers och har fortfarande. Och deras, får man väl säga, rivaler i samma stad, New York Islanders, har ju idag en arena som heter Nassau Coliseum. Men de hade en arena som heter precis lika, som uppfördes 1972. Och den arenan har jag sett dokumentärer om. Så det är väl en sak jag aldrig kommer få uppleva, men skulle jag kunna så hade jag gärna vilja gå in. För på 80-talet så var ju då hade ju New York Islanders sin absoluta storhetstid, och vann Stanley Cup och så vidare, och många starka profiler. Så det är lite lustigt. Nassau Coliseum versus Madison Square Garden, och lite rivaler, och du som hade Skandinavien som jag. Så det var lite det blev en fin connection där. Ja, så Nassau Coliseum från 1972, det hade varit en coolt att se. Och jag vet att det blev av dokumentären, så var det många som var anknytna till Long Island som sen hade en stark förknippning till till den arenan. Och det var mycket liksom diskussioner om kring arenan, hur att den var eftersatt, men det var ändå mycket relationer förknippat med den. Så det är lite häftigt. Ja. Då har jag fortfarande håller mig inom Sverige, Coop Norrbotten Arena, Luleå Hemma Arena. De är också rätt starka, och det är, får också en känsla, även om inte den är så stor. Och så är det ett starkt publikfäste, både för damerna och för herrarna. Ja. Så det andas ju hockey i Luleå. Och de kör det här AC/DC-introt på hela jag kommer ihåg, det här är väldigt, jag vet inte om det är helt sant, men att jag minns det som att Luleå var en av de första som började med en sån här ordentlig entré. De hade det här stora huvudet. Ja, ett björngap. Ja. Kul arena. Bra val. Min fjärde. Då fortsätter vi att hålla oss i Sverige, precis som du är. Valde Luleå. Ja. Men då åker vi till en arena som jag har varit på, som jag gärna åker till igen. Och det kommer vi säkert göra. Och där har jag sett mycket rolig hockey. Och det är Ängevi ishall. Och det är ju en anrik stor klubb, och då pratar jag om Forshaga IF, och som har haft Ulf Sterner, Ove Sterner, bara för att nämna några, som har spelat där. Och de har ju spelat hockey på hög nivå långt tillbaka i tiden, men de har liksom det är ett brukslag med en stor uppslutning kring, för det är mycket folk som vill gå på matcherna, och härligt. Jag har varit där när jag har varit fullsatt. Kaffe och massarin, lapp på luckan, det dunkar plåten. Det är häftigt, häftigt. Jag var där och såg när Forshaga spelade kval upp till slutspelserien för Hockeyallsvenskan, slog ut Upplands Väsby, som idag spelar Hockeyallsvenskan. Och det är ju lite häftigt när det är så litet lag. Så då är det lite härligt. Man betalar inträde och får sitt underlägg och matchprogram. För att man inte ska frysa när man sitter. Det säger väl allt. Men jag tycker det är jättemysig plats att vara på. Och en härlig stämning. Så då har vi avhandlat våra punkter. Och som vi sa i första avsnittet. För någon fredag sedan. Vår ambition, och den står vi fast vid, är ju att vi ska tekniskt... får det att bli bättre och bättre och bättre. Så tack för stort överseende
över att, att saker kommer bli bättre. Ja. Men vi vill inte göra något uppehåll, utan vi vill ju fortsätta göra program tills det att vi har allt som vi önskar. Mm. Men vi har avhandlat den första Hockeyvenues och vi tackar för det. Vi tackar för visat intresse. Och vad har vi nu, David? Nu har vi en annan premiärpunkt. Ja, vill du berätta? Ja. Det kallas för bäst i test. Då är det dags, som ni hörde förut, snart för ett litet, litet test som jag och David har tänkt att förbereda för sköna hockeykvällar på match eller vid TV eller vad man nu vill ha sitt lilla tilltugg som vi kallar för bäst i test. Så David, vill du komma in med lite godsaker? Ja, jag kommer. Jag ska hämta kaffe och tilltugg. Okej. Vad bra. Ja, här kommer jag med kaffet. Ja, ja. Du har ju tjatat om kaffe hela dagen här. Massarin. Ja, min favorit faktiskt. Ja, ja. Utan att ha smakat. Ja. Ja, men då ska vi hugga in i salt. Mm. Perfekt. Mm. Jag gillar liksom glasyr. Glasyr? Och det är glasyr. Det där är skorpan som det är på. Ja, den är god. Och så det mjuka mandeltäcket som ligger under. Och så tar lite kaffe. Kaffe till så blir kanongott. Skål, min vän. Skål, min vän. Skål till alla er hemma. Mm. Gott. Kaffe. Så, ska vi se. Okej. Okay. Ja, ja. Massa ring. Härligt, David älskar den här mazarinen. Mm. Ja, det är sånt där. Ja, ja. Jag tycker den också är jättegod, David. Som, vad är det du gillar, Martin, just med mazarinen? Ja, ska man säga. Den är ju som ett bakverk, den är ju för god. Fört och god. Framförallt så känns det ju som att det är en tidlös, ett tidlöst kaffebröd. Ja. Som har funnits med i många sammanhang. Mm. Men också något som är... Om vi nu ska knyta an till hockey så finns det väl oftast i en kiosk när man går på en hockeymatch. Ja. Att man kan köpa sig en mazarin. Ja. Därmed varför jag tycker att det är så gott att ta. Därför tycker jag om att ta kaffe och mazarin på hockey. Mm. Men vi kastar väl oss... in i nästa. Och så, ja. In i nästa test. Jag hämtar mer. Ja, mer. Ja, jag har mer annan. Ja, ta då. Det här är ett chokosex. Ska vi betygsätta det här förresten? Ja, vi gör en sammanfattning när vi har ätit allt. Ja, okej. Okay. Efter att vi har liksom smält. Ja. Allt. Så vi provar lite mer kaffe först. Det är så gott. Ja. Mm. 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 Här är bra. Det är ju både choklad, sex. Krispigt och gott. Mm. Men liksom ett bra kaffe. Och det är kanske inte så praktiskt när man är på åker och smular lite mer. Nej. Man går runt sen och... Men mazariner smular ju också. Men den här smular ju nästan. Ja, det fläckar ju mer sånt där. Ja, man får ju passa sig lite. Men gott, absolut gott. Absolut. Jag kan tänka mig till den mindre... De yngre så kan det här vara en favorit. Ja, men det kanske, alltså om man vill göra noga, kanske man ska hålla i en servett eller något. Mm. Annars så hela familjen är snart liksom nedkladdad med. Men hemma i soffan med mysbröd på, absolut. Ja. Praktiskt. Ja. Nej, men... Och när man tar lite kaffe. Det... Ja, men det är gott. Det här var god. Ja, det var god. Ska vi äta hela igen? Men den var god. Ja, den är god. Den är god. Men vi sätter betyg.
ligga efter. Ja. Nu blir det muffins här. Okej. Okay. Det är stor saftig muffins. Okej, okay, saftig. Mm. Härligt fluffig. Luktar på den. Nästan, åh, det är ju lite härlig. Ja. Vilken frisk muffins. Mm. Den var muffins. Du får ju skåla lite. Mm. Men den här är ju... Den är ju friskast. Den är frisk. Ja, jag vet frisk inte, och fräsch. Ska vi säga vad det är för, vi känner för dofter i... somrigt. Citron skulle jag vilja säga. Ja. Det är väldigt citron. Väldigt saftig känns det. Mm. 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 Inte mer kaffe. Jo. Men så kan du inte säga så. Nej. Står Martin. Trevligt att kunna göra med det. Jo men... Ja Martin, vad ja. Känner du? Har vi fickat klart eller vill du ha mer kaffe? Ja, nej tack. Så, vad god den var. Ja, det ser man ju när de är helt slut. Ja, ja det gick åt som slut. Men nu har vi ätit ordentligt. Ja, mätta och belåtna och vi ska väl sätta betyg på detta nu. Ja, det ska vi absolut. Massariner. Och nu får vi tänka också att det är ett hockeysammanhang. Mm. Alltså det ska ju kännas bra om man tittar på en match. Innan jag gjorde det här testet så kände jag det finns ju mycket som man kan ha och äta till just kaffe, till en fika. Ja. Men vi valde ju att välja ett urval. Och det finns ju som sagt så mycket att välja på. Ja. Och ni där hemma kanske har en massa andra konstellationer som ni föredrar. Men vi valde de här tre och av de tre, och när du just frågar massarinen, så får jag nog säga en 4 för min del utav 5. På massarinen? Ja. Mm. Så en stark 4, för att jag hade det liksom som en favorit när jag gick på hockey själv innan. Mm. Och en stark 4 får det utav mig. Mm. Du gillar det där med den här toppen som är lite extra hård. Mm. Som det bryter lite mot det här mjuka. Mm. Och mandeltäcket. Ja, mandeltäcket. Ja, det är ju faktiskt mandel i massarin. Okej, okay, det missar jag. Är det mandel? Jag har mandel i, ja. Det är inte uppe på då. Nej, och så liksom mördegs. Ja, det är väldigt gott. Ja. Det är svårt, men just det här paj, lite pajkänsla. Ja, den är god. Ja, ja men jag sätter en 3 på det. Du sätter en 3. Ja. Jag tog en 4, du tog en 3. Ja, på massarinen. Ja. Mm. Vad hade vi sen då? Sen hade vi chokladcheck. Chokladcheck. Får vi säga att det kallas för. Ja. Finns det många olika varianter på en sån kaka. Ja. Den här var ju behändig just för att den var rund som en kaka. Och därför tänkte vi att vi använder den i testet. Helt enkelt. Ja. Precis. Ska jag börja med mitt? Ja. För jag, nej men choklad och kex, det är ju en härlig kombination kan jag tycka. Så att jag sätter en 4 på den, absolut. Mm. Som, och sen så, men den får ju lite minus då. Eller, men den får en 4, men den är ju lite så här kladdig. Mm. Om man ska på en match och, så man inte kladdar ner hela familjen. Mm. Mm. Och om man små med sig så, ja, då vet man ju hur det slutar. Men det finns ju mycket annat man kan äta på en hockeymatch. Som också kladdar, så att man ska lägga allt skuld på choklad. Nej, det gör det. Men ändå. Men en 4 får den utav mig. Ja. Och utav mig får den, för jag är ingen chokladmänniska. Nej. Så när jag har tagit en tugga så tycker jag att ja, det var gott. Mm. Och så är vi klara det. Så att, och sen så tycker jag att den smular väldigt. Ja. Och jag kan tycka att det är väldigt frustrerande. Då vill jag hellre ha en smulande massarin än ett smulande kex. Chokladkex, så jag ger chokladkexet 1-2. Mm. Jag hade det på känn då, det skulle komma 2 på det. Ja. För jag vet att det är inte choklad, det är inte riktigt. Nej. Din nej. Person, jag, nej. Nej. Jag kan bli, det är bara tugga runt. så att, nej. Det är mal på. Ja, precis. Så 1-2 för mig, inget fel, får väl säga knappt godkänt för mig då. Ja. Vad hade vi sist? Vi hade muffin, ja. Det var muffin. Och det här var också en muffin med en speciell smak. Det var ju en citron. Väldigt fräsch. Ja, jag vet inte om det är klart det finns olika muffins. Men nu har vi ju en citronmuffin. Ja, och jag får ju säga att för min del, om jag ska välja en typ av muffins som jag föredrar av alla sorts muffins. Mm. Så vill jag nog faktiskt ha en citronmuffins. Ja, det kan jag hålla med om. Speciellt nu, nu har inte jag provat så många muffins generellt. Men just... spontant så känns det som en väldigt trevlig smak. Mm. Var ska vi landa? Vill du... Ja, jag kan ta det.
det som kan vara problemet med en muffins, det är att den kan tendera till att bli mäktig av två anledningar. Dels om den blir torr, då blir den stabbig. Och är den för färsk, då blir den också stabbig, att den sätter sig ordentligt i gommen, så att säga. Ja. Och det blir liksom mycket jobb där, för att tugga. Ja. Och det kan ju göra sitt. Mm. Så just den här varianten på citronmuffins, den var i aningen för stor för min smak. Det finns lite mindre varianter, de föredrar jag. Mm. Och att de ska vara färska och fluffiga. Men den här blev ändå liksom att det slog över lite åt det stabbiga hållet. Mm. Så citronmuffinsen för mig blir tvåan totalt sett av alla som vi testade. Mm. Men den faller på att den var alldeles för stabbig för mig. Okay. Mm. Men det som gjorde plusset i det var citronen, att man blir så himla, man tycker det är så gott, va? Ja. Men då föredrar jag massarinen framför det. Men en trea. Mm. På gränsen till en tvåa, just för att den var så stor. Men det blir en... precis att den klarar en trea. Så det blir min tvåa. Totalt sett av alla tre som vi provar. Just det, tvåa i ordning. Mm. Och den får en trea i betyg. Mm. Mm. Jag tyckte den var jättefräsch och god. Den får en fyra av mig. Den var ju härlig. Den är... Chokladen är kanske en starkare fyra, men den här är ändå en fyra, för det är väldigt fräsch. Mm. Och ett skönt, fluffigt bakverk som det var ju lite att tugga i, men jag kan tycka det är trevligt. Mm. Det är med. När man kollar på, även när man kollar på. Så att det är, ja, det är en fyra. Jag tycker att det är rätt klar fyra för mig. Ja, och lite gott kaffe det. Ja. Ja. Ja, härligt. Så då blir det på delad första plats i bäst i test, i det första, så hamnar massarinen och citronmuffinsen på delad första plats. Ja. Med totalt samma poäng, alltså 7, ja. Om vi slår ihop. Och då blir det också en andra plats. Ja. På förklarat kexet. Ja, kexet. På 6 poäng. 6 poäng. Så det var ju väldigt jämnt. Väldigt jämnt. Men av de här totalt sett så var det två som delade på det och en som kom sist. En som kom på. Och den är ändå min egen personliga topp. Ja. Men så kan det gå till i bäst i test. Och för att förtydliga det ännu en sista gång. Det här var ett typ av bäst i test. Men vi vill poängtera det, att om ni tror att vi kommer sitta och ha kafferep löpande varje gång. Så nej, så är det inte. Vi ville ta något lättsamt och trevligt första gången, så vi valde en fika. Men framledes, ju längre tiden går, så kan det vara att vi testar hockeyrelaterade saker. Mm. Dels som material och andra typer av tekniska prylar. Och vi har redan nu saker på gång som är under arbete, men vi avslöjar ingenting. Nej. Så att, om ni sitter där och funderar, blir det kafferep varje gång på bäst i test? Nej, det blir det inte, utan vi kommer testa olika, dels olika typer av allt, alltså utrustning, ja. Samt ätbara saker. Ja. Idag var det bäst i test, fikabröd och massarin och muffins kom på delad första och chokladkexet tog en tapper andra plats. Med det sagt så tackar vi för oss det här tredje avsnittet. Ja. Och tackar för visat intresse. Nu har vi avverkat Hockey Values, vi har avverkat Bäst i test och nu efter detta avslutet så kommer efterföljande fun facts. Vi hoppades ni gillade det. Vi gillade att ni tittade. Ha en trevlig helg. Ha en god kväll. Hej då alla glada. Ha det gött. Ha det gött. Hej. Hej. Det blir mycket klipp i den. Det blir det.